För att skapa en grupp behöver du ha rollen huvudadministratör eller klubbadministratör. Du går först till administration i den översta menyraden och sedan till grupper i den vänstra menyraden. Därefter trycker du på en av de tre blåa, antingen skapa grupp, skapa lag eller skapa familj. Skillnaden på grupp och lag är att lag är kopplade till licenser. Att skapa familj är kopplade till avgiftshantering och går därefter att tillsätta en rabatt på familj. Vi väljer här att skapa en grupp. Vi väljer ett gruppnamn. Eftersom att jag är inloggad i friidrottssektionen är det förvalt som idrott. Vill jag göra en grupp som inte är sektionsbaserad utan föreningsgrupp, då får jag gå tillbaka, trycka avbryt och välja att ändra till förening här uppe. Då kan jag exempelvis skapa en styrelsegrupp som ligger i föreningen och inte i någon speciell sektion. Det är valfritt att lägga till en beskrivning till den gruppen man skapar och därefter så lägger man till personer genom att söka på namn eller födelsedata. Alternativt gör en utökad sökning. Så vi börjar att skriva. Och här kan vi söka till nästa direkt. Och så väljer vi lägg till när vi är klara. Om vi scrollar lite längre ner så ser vi att de jag la till hamnar som gruppmedlemmar i en lista. Och där väljer jag minst en eller flera gruppadministratörer genom att kryssa i den lilla rutan. Därefter trycker jag på spara och så har jag skapat en ny grupp i min förening. Söker jag här nu på testgruppen. Så får jag alltså upp den i listan längre ner här.